Hej Jesus, bonasera. Petter Frida har den här killen på sitt samvete. En västeråsartist som har skrivit in sig den svenska rockhistorien. Little Gerard. I went to Gina, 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 come and dance with me. Teach you every dance I'm here across the sea. Well, be bop. Yeah, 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 let me hop. Yeah, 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 let me slop. Rock and roll, wheel of the stroke. I went to Gina, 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 got my blues with you. Woo! My pink carnation and my black slacks too. Yeah, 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 let me slop. Rock and roll, reel of the soul. Yeah, baby, baby, you don't have to wait. I'm ready, it ain't. Keep on knocking at your front door. Oh, the cats are yapping at the big 5-4. Yeena, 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 do the rock and roll. Oh, they're gonna reach the hole and really hammer them bow. Rocklene startade sin karriär på Stockholms ungdomsgårdar. Senare på 60-talet fick han sin efterlängtade hit, Melare kyrka. Lene Broberg. You know I can be found sitting home alone. If you can't come around at least, please stand before. I don't be true. I do the hardest too. Baby, if I made you mad, something I might ever say. Now please never forget the past. That future looks bad ahead. But don't be cruel. I do the hardest too. But I don't want no other love. And baby, just you. I think you go. Don't stop thinking of me. Don't make me feel this way. Come on here, but love me. What I want you to say. But don't be cruel. I do the hardest too. Why should we be apart? I really love you, baby. It's my heart. I want to talk to the preacher. Or let I say it, I do. Well, you know you have me. I know I'll have you too. But don't be cruel. I do the hardest too. When I don't want no other love, baby, it's still you. Thinking of. Don't be cruel. Too hard is true. I don't be true. Too hard is true. Oh, I don't want no other love. Baby, just you. Thinking of. Ikväll får vi möta en debutant i det här sammanhanget. Kanske Nordens största artist, Hubbas, med sina 190 centimeter. Well, there's one for man, three for show. We get ready now, don't you go. But don't you, don't step on my blue suede shoes. I need a new one to play. I'm a blue suede shoes. You can knock me down, step on my face. Slide on my name all over the place. Do anything that you want to do. Sweet shoes. I ain't gonna do anything. Oh, mama, blue sweet shoes. Yeah, I know.
are blue sweet shoes. Blue, blue are blue sweet shoes. Blue, blue are blue sweet shoes. If you do anything, lay over mama blue sweet shoes. You can burn my house, steal my car, ring my leg, throw the gold through a jar. Do anything that you want to do. Come on, honey, lay off of my shoes. Don't you steal my blue sweet shoes. I can do anything, lay off of my blue sweet shoes. Guitar! Sweet shoes, blue blue or blue sweet shoes, blue blue or blue sweet shoes, blue blue or blue sweet shoes. Även Danmark har sina rockrevar. Och en av dem som slogs som flickornas gunst på den tiden då det hela begav sig var Rocknalle. Gonna tell it me we are fine up the job. You said you had a music party, had a lot of fun, oh baby. Yeah, oh baby. Baby, I need some fun tonight. Oh, baby, son of Uncle John, with love and told Sally. Över till 48 Crash. Away.
track. Poor man is in the train, sitting in the shade. Struck me with a rhythm that the driver made. People pass and never stop and say, oh my, that little country boy can play. Go, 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 Johnny, go, go, go. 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 Ah, Johnny, be good. When the sun goes down, someday Sunday man will feel like sin. Johnny be good tonight. Go, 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 Johnny, go, go, go. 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 Johnny be good. Olga, Ragge och Gerard. Är det här första gången ni står på samma scen? Vem ska svara? Alla på en gång. Ja, nej, det är inte. Det är inte första gången. Nej. Fast det är väl en 30 år sedan. Kanske sist. Vad hände det då? Va? Vad hände det? Det var väl på Radiohuset, va? Ja, Tim en Tömme. Ja, visst. Ja, jag korade henne då till droppdrottning. Ja, tack så mycket. Kungen. Ja, det stämmer det. När man går tillbaka till 50-talet, hur var konkurrensen mellan er? Var det på fullt allvar eller var det på lek? Ja. Var det någon konkurrens? Jag vet inte, för att Ragge åkte på sitt håll och jag på mitt håll och Olga åkte emellan. Nej, jag tror inte det var så farligt. Det var nog mest både massmedia och kanske vissa producenter som ville att det skulle bli lite fight och bara för att få rubrik. Sådär. Jo, det blir ju automatiskt. Men hur upplevde ni det? Ja. Jag hade det ganska bra, för jag hade ju manager. Ja. Ragge, han körde på fria boliner så att säga, så han fick ju svara för sig själv. Och hur du var med dig, det vet jag. Hade pappa. Du hade det? Ja, jag hade pappa som förde med mig. Hur fick ni ett första skivkontrakt? Ja, det kom fram en snubbe som hette Emil Borin när jag jobbade på Nalen. Han satt i rullstol, han hade haft en barnförlamning i yngre år. Och han var skivproducent på Decca då på den tiden. Mm. Och han tyckte det här var så ball, så ja, han ville gå in och göra en EP med mig. Och då gjorde vi det strax före jul, i början på december, sen han ut till julförsäljningen. Ja. Så det var på så sätt hamnade jag. Sen kom du, Göran. Sen kom jag. Nej, jag hade ju som sagt var en manager som tyckte att det var läge för att göra en platta då. Så där. Där har jag också hållit på och jobbat, bland annat på Eriksdalsplugget där. Det var ju sån där fantastisk gig varje söndag. Ja, det var det. Och då tog vi kontakt med Simon Brem, kom jag ihåg, som levde då på den tiden. Men han sa att vi har så mycket bra plattor från Amerika, vi ska inte ha någon rocksångare här inte, utan. På den vägen var det ett bra tag, men sen så övertalade de väl honom så småningom då, så gjorde vi en EP. Och den tog ju fart direkt. Det var ju läge för det, eftersom det var rock'n'roll i Sverige. Olga då? Ja, det var samma, Simon Brem också. Det var också när jag var på Nalen och så Tim en Tumba då. Ja. Det... Använder ni egna musiker då, eller använder ni studiemusiker? Jag fick vara studiemusiker. För faktum är att det fanns, om man bortser från dina grabbar, så fanns det inga som kunde lira rock'n'roll alltså, när de kom in i studio. Det var ju öken helt enkelt. Grammofonbolagen ville ha in sina pengar, de tog fasta. Jag hade Rune Gustafsson exempelvis på gitarr. Ja, men man behöver påpeka att det var jazzmusiker. Ja, då. De hade inte den här äkta rockfeelingen då. Ja.
Och det var, jag kommer ihåg, jag skulle lira in Peggy Sue. De visste inte hur de skulle få fram det där soundet. Så han tog upp plånboken och la på trummorna. Ja, det är säkert. Ja, men det är Ragge. Du hade egna grabbar. Jag hade egna grabbar. Jag hade sån tur så jag kände ju ett gäng som spelade Dixieland-musik. Och en av snubben hade lagt banjon på hyllan och skaffat sig en elgitarr. Och det började med att vi körde ett pausprogram i den här Dixieland-musik när de hade en spelning för dem. Och så körde vi ett rockhok helt enkelt och det slog så in i baljan. Och så vi spann vidare på det, plockade ut en rocksättning ur den här Dixieland-gruppen. Mm-hmm. Och så repade vi ihop en riktig repertoar. Gick upp på Nalen och körde igång. Så det var grabbar i min ålder. Mm. Idag vet man att artister tjänar stora pengar på turnéer och grammofoninspelningar. Hur var det på er tid? Ja, lejon och allting. Nej, det var... Man ska inte säga att man täljde någon guld med täljknivar inte. Det är att ta i alltså, för att det mesta skulle gå till reskat. Jaha. Det var ju populärt. Alla artister skulle ha reskat på den tiden. Jo, ja. Om man inte hade en pappa. Ja, pappa. Ja. Pappa tog pengarna. Pappa höll där. I det då. Nu har han reskat. Eller vadå? Nej, men om man jämför... Du vet, Sverige är ett litet land alltså. Man sålde... Som jag då lyckas komma upp i 100 000 sålda av en skiva, va? Då var det ju... Mm. Bingo alltså. Ja, det var det faktiskt. Ja, enastående. Och, men 100 000 säljare i Sverige, det är ungefär 1 miljon i Amerika. Eller 500 000 i Tyskland, va. Så kan man ju jämföra lite grann för de som inte är så insatta i vad det vill säga att sälja en skiva. Beep up little, she's my little lady. Beep up little, don't mean me. Beep up little, she's my little lady. Beep up little, don't mean me. Beep up little, she's my little baby, little baby, little. She's a woman wearing red blue jeans. But she's the queen on butter teens. But she's a woman that I know. Well, she's a woman for me, more, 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 more. Beep up little, she's my little lady. Beep up little, don't mean me. Beep up little, she's my baby, do my baby, do my baby, do, yeah. When she's got that beat, but she's a woman with a flying feet. She's the woman like to walk round the store. Well, she's a woman yelling for more, more, more. Beep up, doodle, she's my little lady. Beep up, doodle, to mean baby. Beep up, doodle, she's my baby, do my baby, do my baby, do. Yeah, man. My little lady, beep up little, don't mean me. Beep up little, she is my little lady. Beep up little, don't mean me. Beep up little, she is my baby. Little Elvis, hur fick du ditt namn? Ja, det var så att flickorna i Stockholm här runt, de som gillar rock'n'roll, va? Det var de som gav mig det namnet. Därför att de tyckte att jag var lik Elvis, och på den tiden så skulle man ju ha ett lite amerikanskt namn. Every time that you hear all my cares disappear, darling, you what I'm living for. But now I know
never leave me alone, 'cause I die every time we apart. I want you, I need you, I love you more and more. I thought I could live without romance before you came to me, but now I know, for I will go on loving you to the end. Won't you please be my own? Never leave me alone, 'cause I die every time we apart. I want you, I need you, I love you with all. Tack så mycket. Tack. Vem minns inte låten Blue Moon? Killar. Hallå, Blue Moon. Kom nu den. Blue Moon. Ja, kom igen. Nu går du väldigt långt tillbaka. Blue Moon. Minnet är som sol. Allt är fina rinner bort. Blue Moon. Det påminner mig om fruktkompott. The Blue Moon med the melons. Melonerna, fin gammal melontradition, förstår du. Över till Blue Moon med The Melons. Bam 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 dang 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 ding dong dang blue moon blue moon blue moon dit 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 blue blue moon blue moon dit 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 blue blue moon blue moon dit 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 bam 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 dang dang ding dong dang ding dong dang blue moon blue moon. Jag ska få ett telegram här igen. Rock'n'rollen 58 gav oss lycka utan måtta. Till tonerna av Tommy Steele gjorde vi en liten kil. Han är nu 29 år. Tänk ändå vad tiden går. Och det är skickat från Kurre och Maggan i Sumpan. En av mina idoler som jag klippte ut ur Bildjournalen. Kvällens överraskning. Sveriges svar på Tommy Steele. Och Dalarnas store rockson, Vita Björn! Stupid Cupid, you're a real mean guy. I gotta put the wings and you can't fly. I'm in love and it's a crying shame. And I know that you're the one to blame. Hey, hey, set me free now. Stupid
Cupid, stop picking on me. I can't do my homework and I can't do this. I'm leaving every morning by the half past six. I'm acting like a lovesy fool. Even got me carrying her books to school. Hey, hey, set me free now. Stupid Cupid, stop picking on me. Who makes me up a good rat from the very start? Stupid Cupid, stop picking on me. Go, man! You got me jumping like a crazy clown. And I don't wish you wanna put him down. Hey, Stupid Cupid, since I kissed your loving lips so fine. Hey, Stupid Cupid, then cross me that I won't like it fine now. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Vad fick dig att sjunga rock and roll? Ja, jag begynte i 1958. Hörde Elvis Presley och stod framför spegeln hemma och försökte att bli så lik han som möjligt. Thought of working all summer just to try to make a dollar. I called my boss, but he said, quote, I'd like to help you, son, but you're too young to vote. Sometimes I wonder, how am I gonna do? Ain't no cue for the summertime blues. Hey! Keep on going to the United Nations. I called my congressman, he said, quote, I'd like to help your girl, but you're too young to vote. Sometimes I wonder, what am I gonna do? Ain't no cure for the summertime blues. There ain't no cure for the summertime blues. There ain't no cure for the summertime blues. Det fanns väl egentligen bara en kvinnlig sångerska på 50-talet här i Sverige som sjöng rock and roll med den känslan att hon för alltid blev förknippad med Oh What You Done To Me, Rock Olga. I never